Jag kan komma ihåg att jag såg tillbaka på min... När jag såg på mig själv i spegeln så såg jag på mig själv med hat. Som ett straff. För den jag var. En ångest, en ånger över den jag var. Och att jag inte var den Hassan som jag var ämnad för att vara. Jag är killen som en gång vägde 200 kilo. Jag var den lilla runda grabben på 100 kilo som 7-åring. Som växte upp i förorten i Sundsvall. Sundsvalls svar på Rosengård, Nacksta. Jag ville hitta ut, jag ville hitta mig själv. Det är jag som är Hassan Molin.